Det var en positiv överraskning. Jag kunde inte beskriva den känslan jag fick. Det var något av det bästa som har hänt. Och både vänner och familj var väldigt glada för min skull. Det är väldigt sällsynt att med så pass ung ålder att man får chansen att komma in och börja på en musikhögskola. Det är ytterst sällan det händer. Man ska få juryn att uppleva den musiken du känner. Juryn är där och gör sitt jobb, bedömer en, och för dig är det bara att prestera så bra som möjligt.